Programmet presenteras av BG Institute, Sveriges största utbud av juridiska kurser. Vad innebär det i praktiken att varje nytt moment i sexualakten ska föregås av ett nytt samtycke? Och att frivilligheten ska komma till uttryck genom aktiv handling? Hur långt kan lagstiftaren följa oss in i sängkammaren? Titta på veckans juridik. Ja, både oaktsamhet och bristen på frivillighet i samband med sex ska kriminaliseras. Efter många års debatt finns det nu ett konkret lagförslag på regeringens bord om så kallad samtyckeslagstiftning. Men åsikterna, ja, de går fortfarande isär. Jag hälsar panelen välkommen. Det är Marie Heidenborg. Du är domare i Högsta domstolen, justitieråd och regeringens utredare som har tagit fram det här lagförslaget. Marianne Ny, du är överåklagare vid Åklagarmyndigheten och har varit aktiv i det remissyttrande som Åklagarmyndigheten har lämnat till regeringen i anledning av Maries utredning. Och sist men inte minst, Ann Ramberg, advokatsamfundets generalsekreterare, som också har varit ansvarig för att yttrandet kommer in ifrån er med bistånd ifrån er före detta ordförande och en remissgrupp. Bengt Ivarsson. Och, vi tillsätter en remissgrupp, det har vi gjort i det här fallet också. Ja. Jag tänkte börja med läget idag. Ni hade i utredningen ett av era direktiv som gick ut på att kartlägga just hur rättstillämpningen fungerade i den lagstiftning vi har till förfogande idag. Vad kan man säga om detta och vilka problem finns om vi pratar i lite mer generella termer, Marie Heidenborg? Alltså generellt så kan man ju, så är det ganska lätt att konstatera att det är ett högt antal anmälningar om sexualbrott. Det är ett fåtal som leder hela vägen till fällande domar. Och vad vi kunde konstatera det var att den allra största delen av dem som föll bort, de föll bort under polisutredningen och ett väldigt tidigt skede i förundersökningen. Och det är också så att man måste ha det som utgångspunkt att sexualbrott tillhör de svåraste brotten att bevisa. Och det har ju att göra med att vi är inne i det mest privata, det mest intima vi gör. Och det är oftast väldigt stora bevissvårigheter. Man måste också tänka på att flertalet våldtäkter och sexuella övergrepp som sker idag, det är inte så kallade överfallsvåldtäkter, utan de sker i ett annat sammanhang med personer som känner varandra i vart fall lite flyktigt, gått hem tillsammans från krogen och liknande sammanhang. Det är svårt att utreda. Vad vi lätt kunde konstatera också, det var att det fanns stora brister i polisens arbete. Dels att man inte utnyttjar de metoder som man annars använder för grövre brott. Men också att på många ställen så hade de brott som rör sexuella övergrepp, de hade så att säga ingen plats i organisationen, utan de flyttades lite runt och det blev tyvärr ofta så att de prioriterades ner eller att de inte resurssattes på det sättet som behövdes. Så det tillsammans med bevissvårigheterna det leder till att det är en liten del av alla anmälningar som leder hela vägen. Marianne Ny, vi hör här att rättstillämpning, bevissvårigheter när man hamnar i domstol, men också den operativa polisverksamheten, utredningsverksamheten som ju till stor del ansvaras för från åklagarhåll och dina kollegor ute i landet. Hur upplever du den nuvarande situationen? Det är ju riktigt, åklagare ska alltid vara förundersökningsledare när det gäller allvarliga sexualbrott. Och den bild som Marie målar upp är allt väsentligt korrekt också sett från våra utgångspunkter. Det är problem när det gäller resurser. Man behöver en stabil utredningsmiljö. Det har vi påpekat, men det är också en fråga om metodfråga att föra ut kunskaper om bra arbetsmetoder. Och det är en sak som vi under det senaste året har jobbat väldigt intensivt med ihop med polisens utvecklingscentrum. Tagit fram bra metodstöd som nu ska spridas. Och man kan säga att det bygger på dels modern teknik och dels på väldigt beprövade arbetsmetoder.
som man har använt sig av under lång tid. Men där man kanske i stora organisationsförändringar med generationsväxlingar inom utredarkåren har tappat bort en del kunnande. Men sen är det naturligtvis också en organisationsfråga. Anne Ramberg, hur ett advokatperspektiv gör åklagarna och polisen ett bra jobb här? Jag tror att jag kan ansluta mig till det som har sagts tidigare. Det finns problem, och det finns ju tillämpningsproblem i lagstiftningen också. Och från ett advokatperspektiv kan man väl konstatera att det Högsta domstolen har ju vid flera tillfällen lämnat medgivet prövningstillstånd just för att upprätthålla kravet på att det gäller samma beviskrav i sexualmål som det gör i andra mål. Och det tror jag från ett advokatperspektiv är uppskattat. Gör det i praktiken också, eller är det bara fina ord som kommer? Alltså, det råder ju lite delade meningar om det. Det finns ju de som hävdar att man i de lägre instanserna har svajat lite i den delen. Och därför så har man ju från advokathåll med rätta också uppskattat att Högsta domstolen har satt ner foten. Och nu ska det alltså inte längre handla om ett nej, utan det ska handla om ett ja som ett krav utifrån det lagförslag du har lagt i varje fall, Marie. Kan du i några punkter förklara vad det går ut på? Det är ändå en ganska omvälvande lagändring som krävs av 6:e kapitlet brottsbalken. Mm. Jag kan väl börja med att säga så här då, att lagstifta i fråga om sexualbrott är oerhört svårt. Eftersom sexuallivet är i grunden något positivt, det är också väldigt privat. Och man vill inte ha staten för långt in i sängkammaren. Samtidigt så måste lagstiftningen ge ett tillräckligt skydd mot oönskade, påtvingade sexuella handlingar. Så att den avvägningen är väldigt, väldigt svår att göra. En annan sak som jag också tycker är viktigt att påtala inledningsvis så här, det är att i debatten när man pratar om att vid ett förslag om en samtyckeslagstiftning så får man ibland intrycket av att det här med samtycke, att det är något helt nytt som kommer. Och det är visserligen så att vårt förslag går ju ut på att lagstiftningen ska bygga på icke-frivillighet. Men det här med att den här icke-frivilligheten eller samtycket är redan nu en fråga som ideligen är aktuell i domstolarna. För redan enligt den nuvarande lagstiftningen så kan man säga att där är samtycket det så att säga negerar tvånget eller ett utnyttjande. För den nuvarande lagstiftningen bygger på att någon då har med våld eller hot tilltvingat sig sexuella handlingar eller utnyttjat att någon har varit i en särskilt utsatt situation. Och där kommer samtycket in. Har du lämnat samtycke, då är det inget tvång, då är det inget hot, då är det inget utnyttjande. Och man måste också se det tillsammans med den samhällsutvecklingen som har skett när det gäller bevisningen i de här målen. Och framförallt då DNA-bevisningen. Idag är det inte så, man kommer inte så långt med att säga jag var inte där eller jag har inte gjort någonting. För har du varit där så har du lämnat spår efter dig och det får du fram i DNA-bevisningen. Därför är det en oerhört vanlig invändning i domstolen idag att jo, det skedde ett samlag, det skedde sexuella handlingar, men det var med samtycke. Så att samtyckesfrågan är redan föremål för domstolarnas bedömningar idag. Kort och sammanfattningsvis är den delen bara så det står helt klart förekomst av sperma bevisar inte brott, va? Nej, exakt. Utan du måste också styrka. Har det varit våld eller hot eller har det varit en utnyttjande situation? Och det är ofta svårt att styrka den biten. Så samtyckesfrågan är aktuell. Det är föremål för bevisning. Den är välkänd i domstolarna idag. Så att det är inte något nytt moment vi får in i det här förslaget. Men ni vänder ändå på det i praktiken. Det. Ja. Och i korta ordalag, vad korta ordalag så handlar det om att för att en sexuell handling ska vara strafffri så krävs det att de som deltagit de ska ha gjort det frivilligt. Och lämnat sitt samtycke i någon mening. Vi ska komma in exakt på det senare. Va? Det är därför exakt. Det kommer på något vis måste du ha visat. Det räcker inte med att du så att säga inte har sagt nej. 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 Ren passivitet kan inte räknas som att du har lämnat att du deltar frivilligt. Nej, just det. Åklagarmyndigheten då tillstyrker i stort detta men med vissa reservationer. Berätta lite kort om er inställning till den här lagändringsförslaget vi har.
Alltså i stort så tycker vi att förslaget är bra. Jag ska inte gå in på detaljerna så, men det finns i huvudstadgandet ett krav på att samtycket, frivilligheten, ska komma till uttryck. Och det ser vi väl ganska många problem med, både på det teoretiska men framförallt på det praktiska planet. Det handlar ju om, precis som Marie pekar på, något som i allt väsentligt är positivt och där frivillighet, beroende på relationen mellan parterna, kan komma till uttryck på väldigt olika sätt och det kan vara otroligt sofistikerat. Så var drar man den nedre gränsen för vad som är ett uttryck för ett samtycke? Är det en blinkning? Är det ett svagt leende? Eller är det ett ljud? Alltså, det blir väldigt svårt. Samtidigt som jag inser att det här är en fråga som vi kommer att få behandla i domstol. Det blir en fråga som ingår i varje fall i bevisningen för om det låg ett samtycke eller ej. Men att ta in det som ett krav i huvudstadgandet tycker vi är problematiskt. Däremot så ser vi att det finns andra delar av förslaget som vi tycker gör kravet på uttryck obehövligt. Det här låter ju bra på många sätt och vis. Jag tror vi alla är överens om att sex mellan två eller flera personer ska vara frivilligt. Men om man tittar på det ur ett praktiskt perspektiv där du och dina kollegor trots allt har den totala bevisbördan. Hur kommer det att fungera i domstolarna när ni väl sitter där och ska kunna visa att det har inte varit under frivilliga former? Vi kommer ha kvar bevisproblemen. Bevistemat blir kanske något annorlunda. Det blir inriktat på ett annat sätt. Men bevisbördan den ligger kvar på åklagaren. Den kommer att vara lika tung. Det här lagförslaget löser inte problemet med bevisning. Det är fortfarande svårt. Det är svåra frågor när det gäller att bevisa vad som har hänt. Det är fortsatt svåra frågor. För det är fortfarande så att de flesta ärenden kommer vi bara ha två parter, två personer som verkligen vet vad som har hänt, som har varit där. Övrig stödbevisning handlar om personer som kanske har hört, sett något men inte varit närvarande. Och sen har vi då den tekniska bevisningen. Det är där vi kommer att stå även fortsättningsvis. En överväldigande del av advokaterna, i alla fall brottmålsadvokaterna, har gett uttryck för att de är skeptiska till den här. Och det är också samfundet på en formell mening. Du pratar om både principiella och praktiska problem i det här i yttrandet från samfundet. Berätta, Ann. Alltså, utgångspunkten är, som också utredningen har funnit, att den lagstiftning som gäller idag, den är tillräcklig. Den skyddar den sexuella integriteten så långt det är möjligt. Och därför tycker vi inte att det finns ett behov av att ändra lagstiftningen om man tar det som utgångspunkt. Om man nu förhåller sig till det här förslaget då, så delar jag, Marianne, nyss det du har sagt. Till viss del, nämligen att det här kommer inte att lösa någonting. Och det säger ju även utredaren Marie. Och man tror heller inte att man kommer få fällande domar. Och då måste man ju ställa sig frågan, är det här verkligen en lämplig väg att gå? Och från ett advokatperspektiv så ser ju vi, till skillnad från åklagarmyndighetens bedömning, att risken för att beviskraven kommer urholkas är stor. Och också i kombination med att det kommer leda till att det blir mycket mer fokus på både den tilltalade och på målsäganden. Och det kommer i själva verket bli så att det kommer bli en förklaringsbörda, kan man säga, hos den tilltalade som riskerar att urholka åklagarens bevisbörda. Och till det kommer att risken är ju betydande att ska man gå in och bevisa varje moment i det här, i den här akten så att säga, så är ju risken uppenbar att alla går till details, så att säga, att man kommer
nödgas att ställa frågor som är långt mer integritetskränkande än vad de frågor som idag ställs och som kritiseras om klädsel och annat. Och det är ju en aspekt som jag tycker att man måste beakta, alltså ur ett målsägande perspektiv. Alltså ur ett rent brottsofferperspektiv så kommer det bli jobbigare att sitta där, för det finns relevanta frågor som är helt legitima att ställa kring uppträdande och eventuellt kroppslig reaktion och så vidare. Ja, och vem är det så att säga som ska bestämma? Som du sa, alltså vem är det som ska fastställa vad är ett relevant sätt att ge uttryck för frivillighet? Vem är det? Är det domarens personliga erfarenheter? Är det... Ja, jag tror att det är... Alltså frågorna blir väldigt intima när man diskuterar sexualbrottslagstiftning, och de måste få bli det, därför att det är den realitet vi lever i, och det är det som ni i domstolarna till slut, till syvende och sist, ska sitta och bedöma. Och en av de frågorna som blir lätt intima, det är frågan kring att frivilligheten ska komma till uttryck, som ni så fint uttrycker det i utredningen. Det ska inte finnas någon formkrav. Det har ni ansett vara direkt verklighetsfrämmande i en sängkammarsituation. Vad betyder det här? Kan du utveckla det något? Att det ska komma till uttryck? Ja, det handlar helt enkelt att på något sätt, antingen, det är ju ganska sällan som man kanske direkt säger jag vill göra det här och det här. Men på något sätt, oftast handlar det ju i de här sammanhangen genom form av fysisk respons, att man smeker varandra, att man godtar olika smekningar, det ena leder till det andra. Och när man diskuterar det på det här sättet så leder ju till, då låter det ju väldigt, väldigt tekniskt. Men det är ju den verkligheten vi redan har idag, och det var det som jag inledde med att säga, samtycket, frivilligheten, det är redan föremål för tingsrättens bedömningar. Vi gör de här bedömningarna idag. Och det som vi försökte beskriva i betänkandet, det var också just för att åskådliggöra både hur det ser ut och hur det kommer att se ut. Vi gör de här bedömningarna idag i domstol. Har man gått med på kanske först ett vaginalt samlag, det säger inte automatiskt att jag också är med på ett analt samlag. Redan idag finns det så att säga den här stegvisa samtycket. Så att där är det egentligen inte någon skillnad mot det som vi redan har. Men när vi diskuterar det i utredningen just om att det måste komma till uttryck, så ser vi ju också som ett viktigt rättssäkerhetsgaranti. Man kan inte förlita sig på passiva, underförstådda samtycken. Utan det måste på något vis, måste man ha något faktiskt att utgå ifrån. Och inte minst är det ju i det fallet att man har gett sitt samtycke, att man är med på en viss sexuell handling och sen tycker, nej, det här är jag inte med på. Då måste det tydligt komma till uttryck. Men gränsdragningen mellan ett nytt moment i en sexualakt, den är ju minst sagt flytande i vissa sammanhang. Du nämner då i det här sammanhanget från vaginalt till analt. Men kan det vara frågan om helt enkelt att man ändrar sexualställning, samlagsställning? Är det nej, men knappast. Utan det här får ju till slut överlämnas i domstolarna. Ja. Vad innebär, vad är det för någonting man har gått med på och så vidare. Så att det är ingenting som vi varken kan eller bör uttala oss om i betänkandet. Och det har vi inte heller gjort, utan vi har så att säga beskrivit på ett ungefär vad är det för situationer man kan ställas inför. Men vad som är ett godtagbart uttryck för frivillighet, det blir domstolarnas bedömning. Frågan om moment här, Anna Ramberg, ni har varit inne på det därför att det blir en bristande förutsägbarhet enligt er uppfattning, och i slutändan naturligtvis en rättssäkerhetsproblematik för att man inte vet vad är det eventuellt jag gör mig skyldig till eller inte skyldig till här. Kan du ge er syn på det här med de här olika momenten och när samtycke ska lämnas igen eller ett uttryck för frivillighet? Hur ser ni på det? Alltså, jag tycker att det är en verklighetsfrämmande beskrivning. Alltså det går inte till riktigt på det viset. Och jag tror att man kommer ställas inför så många problem. Och alltså, överhuvudtaget, så, för lite svara på en annan fråga. Alltså, när man lagstiftar på det här området och som är ett resultat av väldigt stark opinionsbildning och starka känslor ute i samhället, så reser ju det förhoppningar om att en ny lagstiftning ska leda till fler fällande domar. Det ska leda till någonting som vi inte uppnår idag. Och det förefaller ju råda total enighet om att det kommer vi inte lyckas med. Och då tror jag att det är en stor fara att lagstifta på straffrättens område och väcka förhoppningar hos människor. Och det kan, som jag ser det, så kan det få en motsatt effekt.
Alltså, människor kommer, risken är att man tappar tilltron till systemet istället för det som jag tror att man vill åstadkomma. Vi ska höra också åklagarna här på Maria Nys sida. Ni har varit kritiska till just den frågan kring att ska komma till uttryck och varit oroliga för att det ska bli överordnat frivillighetsrekvisitet. Berätta. Mm, det är vi. Men får jag bara först säga att det här med stegvis... den problematiken, den finns ju redan idag. Ett samtycke kan återkallas när som helst. Och det är inte helt ovanligt. Alltså, vi ser ärenden där det faktiskt är det som har hänt. Precis det du beskriver. Det börjar med ett vaginalt samlag. Sen vill ena parten byta till en annan form av samlag. Typiskt sett handlar det om oralt eller analt samlag. Och där vill inte den andra vara med. Så problematiken är inte ny. Och svårigheterna skulle jag säga är de samma. Mm. Men förlåt, du ville byta till... Nej, jag ville höra din och åklagarmyndighetens syn på hur den här frågan när det gäller att frivilligheten ska komma till uttryck, hur den förhåller sig till grundprincipen om just frivillighet. Och ni skriver att det finns risk att de hamnar i konkurrensförhållande med varandra, va? Ja, frågan är, kan kravet på uttryck ta över kravet på frivillighet? Och då tänkte vi väl framförallt på situationen att det är parterna känner varandra väldigt väl. Man har sex. Det finns en frivillighet, men ena parten som ett led i det sexuella spelet ger inte något tydligt uttryck för att det finns ett samtycke. Men det finns ett inre samtycke, inget uttryck. Skulle man då i efterhand kunna komma och anmäla och säga att ja, för all del, jag var frivillig, men... jag låg helt passiv. Jag gjorde ingenting. Det var den andra parten som gjorde allt. Och det kanske till och med var en del av det sexuella spelet mellan de här två. Och kan vara en del av det sexuella spelet. En i sammanhanget helt ny möjlighet för åklagare att använda sexualbrottslagstiftningen för att komma åt oönskade sexuella beteenden i oaktsamhetsrekvisitet som nu förs in. Va? Det har vi inte idag överhuvudtaget. Vi är inte i närheten av det. Jag vet att advokatsamfundet har ställt sig till viss del positiv till just den delen av utredningen i vart fall. Va? Kan du berätta om det, Andra Amberg? Ja, vi har väl sagt att vi kan tänka oss ett oaktsamhetsbrott. Men dock under förutsättning att oaktsamheten tar sikte bara på själva frivilligheten och inte på de andra rekvisiten. För att annars så tror vi, eller befarar vi, att med samma argumentation som när det gäller samtycke eller frivilligheten, alltså att det kommer urholka åklagarens bevisbörda och också riskera att lätta upp beviskravet. Men vi har förhållit oss jämförelsevis positiva när det gäller oaktsamhetsbrottet. Ja. Men jag vill lägga till då att under förutsättning att man inte inför ett samtyckeskrav eller det här andra. Vi kan inte ha båda, för det tror vi går för långt. Ni kräver dessutom något som kallas för kvalificerat. Ja. Kvalificerad oaktsamhet. Ja. Kan du beskriva kort vad det är? Ja, den ska vara kvalificerad. Alltså. Och det är av samma skäl som jag nämnde tidigare. Så att det är rätt stora murar omkring det för att vi ska godta det. Men där tror jag möjligen att man skulle kunna fånga kanske några av de fall som du beskriver. Om man nu talar om luckor eller annat. Men det får liksom aldrig ske på bekostnad av rättssäkerheten. Och jag blir lite ängslig när du säger sådär att det kanske är brottsligt, men det blir nog ingen anmälan. Så det är ett sätt att kriminalisera saker som jag har väldigt svårt för i en rättsstat faktiskt. Men oaktsamhetens grad, och den närmar sig nästan en likgiltighet utifrån vad du beskriver här, så starkt ska den vara. Maria Ny, blir det lättare för åklagarna i de här fallen som då vi då diskuterar här, som
kanske framstår som stötande men inte idag är kriminaliserade eller i vart fall inte kan bevisas vara ett brott i det enskilda fallet, blir det lättare för åklagare att lagföra den här typen av gärningar om man har oaktsamhetsrekvisit? Det blir möjligt att väcka åtal i ett litet antal fall. Kanske framförallt där det handlar om passivitet. Och där man kanske säger sig, ja, men hur dum kan man egentligen få vara när man lyckas undvika och förstå att den andra parten inte vill och kanske har varit utsatt. Det finns stötande fall där det har handlat om väldigt mycket våld och där invändningen har varit att man trodde att den andra parten skulle vara med på att man skulle ha våldsamt sex. Man känner inte varandra. Man har i stort sett bara mötts på gatan innan det här sen inträffar. Så det handlar om ett väldigt litet antal fall. Men vi vill gärna se förslaget som en helhet. Och tycker då att den här utvidgningen gör att man täcker upp en lucka i den nuvarande lagstiftningen. Och det kan leda till något fler, både åtal och fällande domar, tänker vi. Mm. Sådana fall där man har haft en väldigt intensiv debatt i media kring både lagföringar och dömandet. Mm. Frågan om samtycke har ju förts i debatten väldigt, väldigt länge, men frågan kring ett eventuellt oaktsamhetsrekvisit har kommit in, min uppfattning i alla fall, ganska sent i den här debatten. Hur hanterade ni det? Var det någonting som var svårt att diskutera i utredningen? Alltså alla de här frågorna har varit oerhört svåra att diskutera i utredningen. Det är svåra frågor. Å andra sidan kanske just frågan om att införa en oaktsamhetsreglering inte var den svåraste frågan. Och man kan också säga som så att det, redan men idag så har vi oaktsamhetsregleringar på många allvarliga brott. Mm. Så att man kan till och med tänka sig varför fanns inte sedan tidigare på just de här grova, när vi pratar om grova sexuella övergrepp som våldtäkt. Och det sätt som bestämmelsen är utformad är ju också just att det ska bara träffa de grövre sexuella övergreppen, våldtäkt, grov våldtäkt. Och det är också krav då på en kvalificerad oaktsamhet, alltså det måste vara en grov oaktsamhet. Du har uttryckt det så att det ska vara en medveten oaktsamhet, det vill säga gärningsmannen ska ha verkligen insett risken åtminstone. Mm. Och då börjar vi närma oss, som vi sa här tidigare, någon form av likgiltighetsuppsåt nära nog. Va? Mm. Men det här ligger ett snäpp under. Det ligger under det uppsåtet definitivt. Ja. Och jag tror väl också att även om det kanske inte är väldigt många fall som precis faller in på detta, så tror jag att det kommer att användas i ganska stor utsträckning som alternativt yrkande från åklagaren. Kan man inte styrka uppsåtet så kommer det alternativt att göras gällande i vart fall skulle vederbörande ha insett den här risken och att det är en oaktsamhetsgärning då. Bevisbördan i de här sammanhangen, jag vet att det alltid framhålls, jag har haft de här diskussionerna med professor Madeleine Leijonhufvud många gånger i den här studion också, att bevisbördan ska fortsättningsvis ligga på åklagaren. Hur kommer det här se ut i praktiken om det här nu går igenom? Berätta, Marie. Alltså det är ju det kravet vi har i all straffrätt, att bevisbördan ligger helt och fullt på åklagaren. Man kan inte sänka beviskravet bara för att ett visst brott är svårbevisat. Det ska ligga kvar och det är inga förändringar. Sen är det så att införandet av ett oaktsamhetsrekvisit, det innebär ju en bevislättnad i sig. Därför är också, så att det måste man ha i åtanke att det innebär att åklagaren behöver inte längre bevisa uppsåt i den delen. Det räcker att bevisa oaktsamheten. Men den fulla bevisbördan är kvar på åklagaren, beviskravet är lika högt och sen är det upp till domstolarna. De ska hålla på detta. Marianne, vad tror du om den här delen som Ann var inne lite grann på här med att du får en förklaringsbörd åtminstone? Kommer det underlätta för er att föra er bevisning trots allt? Jag tycker att det är att dra det lite för långt och säga att det blir en förklaringsbörda. Det är fortfarande så att bevisbördan ligger kvar på åklagaren som Marie påpekar. Man måste först och främst bevisa att det faktiskt har varit alla andra omständigheter finns på plats
innan man börjar diskutera om det har funnits ett uppsåt eller en grov oaktsamhet. Det är ju naturligtvis lite lättare att bevisa en grov oaktsamhet i en del fall. Och det är de här, nu blir det ju en kvalificerad form av oaktsamhet. Så att vi talar om väldigt få fall. En sista intressant fråga i det här sammanhanget är trots allt brottsrubricering. Våldtäkt är en väldigt gammal benämning på ett brott som är starkt, det har ett starkt signalvärde. Vi vet alla vad det handlar om. De nya rekvisit som har införts då sedan 2005 framförallt har i någon mening devalverat begreppet våldtäkt eller omfattar sånt som inte kräver hot, tvång eller våld. Va? Nu föreslår Marie Heineborg att det ska helt utmönstras ur brottsbalken och att det istället ska heta sexuellt övergrepp. Grovt sexuellt övergrepp och synnerligen grovt sexuellt övergrepp. Vad kan man säga om detta? Vilka överväganden har gjorts med ett uttryck som ändå är så pass etablerat i det allmänna rättsmedvetandet? Det var ju, vi hade väldigt, väldigt mycket diskussioner om detta och det finns starka skäl som talar för att man ska ha kvar det här våldtäktsbegreppet. Inte minst för att det är så inarbetat, alla vet vad det handlar om. Men det är också missvisande på det sättet att man så att säga väver in beskrivningar av våldtäkten på grund av begreppet som inte är riktigt rättvisande. Så det finns väldigt mycket som talar för att mönstra ut det. Det finns också starka skäl för att behålla det. Ytterst är det ju precis, det här är ett förslag från en stor kommitté och ytterst blir det en politisk fråga. Vi har landat i att föreslå att med hänsyn till att vi nu helt tar bort kraven på våld och hot i bestämmelsen så skulle det vara då mera lämpligt att inte ha kvar en rubricering som innehåller just ordet våld. Även ordet täckt är egentligen missvisande. Ja. Men det blir en fråga för politikerna. Maria Ny. Ja, vi ser faktiskt den här ganska knepiga frågan på precis samma sätt. Det finns starka skäl som talar för att behålla det inarbetade begreppet. Men det finns också starka skäl som talar mot. Inte minst utvidgningen av de gärningar som omfattas och kommer att omfattas av huvudstadgandet. På något vis måste ju också rubriceringen motsvara innehållet i regleringen. Man måste kunna förstå vad som kan rymmas under rubriceringen. Ann Ramberg. Som det har kommit att utvecklas så tycker jag att det är den enda lösningen att ta bort våldtäktsbegreppet. För det har ju kommit att omfatta saker som inte förknippas med våldtäkt. Och då tycker jag det är direkt missvisande att ha kvar det. Marie Heidenborg, du har lämnat ifrån utredningen. Den ligger nu för beredning i regeringskansliet. Hur långt har det kommit? Jag vet att det har varit en remissrunda naturligtvis och förslaget bereds i regeringskansliet. När tror du att vi får se en proposition? Det vet jag faktiskt inte. Det är väl tal om att det ska gå till lagrådet här innan årets slut. Om vi nu sista frågan bortser från de uppfattningar som finns i sak kring det här lagförslaget. Börja med Anna Ramberg. Tror du att vi kommer få den här lagstiftningen på plats inom överskådlig tid? Ja. Och i så fall varför? Det tror jag därför att det är ett sånt oerhört starkt tryck så att säga, ute i samhället. Och det rådde ju också enighet i kommittén. Det var en parlamentarisk kommitté och där rådde ju enighet. Så det vore ju förvånande om det inte skulle komma att bli verklighet. Maria Ny. Ja, jag tror också så. Och jag vill peka på att de diskussioner vi har haft, det har skett väldigt stora förändringar sedan 2005. Och faktiskt så har DNA-bevisningen förändrat läget på marken, vilket gör att jag delar både Maries och Anders uppfattning. Mm. Och beträffande Marie Heidenborg så råder väl ingen tvekan om att det kommer bli en sån här lagstiftning, eller? Allting talar ju för det. Allting talar för det. Okej, mina damer, jag tackar så hjärtligt för att ni kom hit och diskuterade den här intressanta frågan som går rätt in i folks sängkammare och vardagsliv. Jag tackar tittarna för att ni tog del av den här säsongens första avsnitt av veckans juridik som alltså nu är igång. Stort tack för att ni tittade. Programmet presenteras av BG Institute. Sveriges största utbud av juridiska kurser.